förmiddag hörni. Och varmt välkommen tillbaka till en ny vlogg. Klockan är strax 11 tror jag. Vi mejlar, vad gör du? Vi har tagit det rätt lugnt morgonen. Jag har varit med barnen och Kalle har varit ute och fixat hos korna. Det är dags att mocka, vad var han gjorde? Gud, vad var han gjorde nu igen? Har jag glömt bort? Ja, strunt samma. Han var ute hos korna och grejade där ute. Det är lite grejer som behöver fixas nu. Nej, gick den sönder? Den också. Nej. Nej. Då får vi plocka upp. Vet du, Viggo gjorde ju så här också. Mila lyckades ta sönder sitt godishalsband. Viggo tog sönder sitt igår. De har ju en tendens att leka med dem rätt mycket. Kom, akta handen. Akta handen. Melon, gå och lägg dig. Slänger de där i den. Där. Släng. Så, bra. Och så stänger vi. Bra, Mila. Så. Ja, som sagt. Ska vi gå och mysa i soffan? Innan pappa ringer. Klockan är strax 11. Kalle och Viggo åkte faktiskt iväg precis för de ska hämta lite höns. Kalle har... Kalle skrev på, det var någon väldigt nära oss som sålde lite unghöns typ. Inte riktigt kyckliga, men de var inte så stora än. Och Kalle bestämde att vi skulle köpa några eftersom att vi blivit av med så många. Vad säger du? Så de, Kalle och Viggo är iväg och hämtar. Tutten ligger ute i hallen, kom. Jag la den där ute. Så Viggo följde med för att han så gärna ville hjälpa till självklart. Och så sa jag till Kalle att han kan ju höra av sig. Här ligger det, Mila. När de är på G hemåt så kan jag klä på Mila så får hon också titta på dem. Oj. Så, men... Oh, gud. Du är ju en liten busunge. Jag tänker att vi ska passa på att mysa lite. Mila är lite trött idag känns det. Jag tror inte hon sov så bra i natt. Kalle hade henne, så... Ska jag sitta här? Oj, titta. Oj. Oj. Melon. Kycklingarna, vi kom på det när vi hade tagit hem dem att vi har ju liksom ingen vattenautomat eller foderautomat i dem. För de är ju så små liksom. Jag trodde inte de skulle vara så himla små som de var. Så jag åkte till granngården innan de stängde och köpte en foderautomat och en vattenautomat till dem och de var så himla glada. Alltså vi hade satt in lite mat så länge i en typ en liten skål men den var ju lite för djup för dem. Och de blev så glada. De bara flockades till maten. Så jäkla söta. Och sen passade jag på att köpa hundben till Mellon och kattmat. För det är slut. Och sen köpte jag två halm till kransar. För jag ska ju självklart göra lite kransar i år. Jag har två såna här. Men jag är lite rädd för att Kalle har slängt dem. För de har typ legat där ute. Han har säkert bara trott typ att det har varit liksom
skit som ska slängas. Så jag tror tyvärr att han kanske har slängt dem. Kattmaten. Gimli äter ju sån här kattmat med Urinary Health från Hills. Och deras kattmat, foder, är ju jättebra, men det är så jävla dyrt. Alltså det är så här, varenda gång vi måste köpa mat till honom så bara nej, hon vill inte. Men nu har jag gjort det i alla fall. Barnen fick äta lite chicken nuggets och makaroner önskades det. Och vi har inte så mycket uppe, vi har bara jättelite kyckling kvar. Så då tänkte jag att barnen kan få det, så ska jag göra lite mat med mig och Kalle. Han är uppe med dem, så jag tänkte att jag skulle passa på när de är där uppe och fixa i ordning maten. Men de är så himla fina kycklingarna. Jag kommer inte ihåg vad Kalle sa att det var för ras. Men vi har ju liksom stängt in dem. Mellan sitt rötsidben. Vi har ju stängt in dem så här. Kalle tog lite galler vi hade. Och sen stängde in dem i sin egna lilla hängnad. Liksom inne i hönshuset. För det känns som att vi inte vill släppa ihop dem med de stora riktigt än. Utan vi vill liksom att de ska bekanta med varandra innan liksom vi släpper ihop dem tillsammans. Förmiddag hörni, klockan var redan 11:30, gud vad fort det går. Jag har spenderat morgonen med att redigera en vlogg och nu är Kalle ute i skogen. Han brukar ju ta en dag i lördag eller söndag och gå ut och jobba i skogen. Så han ska vara där ute idag, jag vet inte hur länge, men jag kommer nog få vara solo med barnen en stund. Alltså de bråkar hela tiden. Det märks liksom att Mila har vuxit eller har blivit så stor. För nu kan de ju så här interagera med varandra lite mer eftersom hon förstår mycket mer. Men med det här kommer också bråk. Alltså de bråkar konstant. Det är mysigt liksom att höra att de kan leka tillsammans. Men alltså det är bråk hela tiden. Det är bråk hela tiden. Och jag får typ panik. Men nu låter det ändå som att de leker helt okej tillsammans. Vilket är jätteroligt att höra. Och sen helt plötsligt så börjar de bråka. Vad gör ni? Nej. Så. Mammas du? Nej. Vi går då. Mila, vända på en. Ja, tack. Och låter den vara där då? Vad gör ni i skopan då? Va? Jag, typ första gången jag är ute idag. Hej hörni. Kalle kom precis in. Klockan är typ 2:30 tror jag. Ja, alltså. Barnen spelade Memory tillsammans. Alltså Viggo och Mila spelade bara dem. Utan att bråka. Tillsammans. Och jag vågade typ knappt röra mig. Det var när jag lagade lite mat förut. För att jag bara, snart kommer de börja bråka. Det var faktiskt så himla mysigt att se dem. Liksom leka tillsammans så där eller spela någonting. Sen har jag spelat med dem så många gånger och nu vill Viggo spela med pappa. Med Kalle. Och jag tänkte åka och handla lite mat. Jag måste ju bara hälsa på dem här. Hej hörni! Kommer ni också? Gud vad ni springer! Tjena! Kommer ni också? Ni håller mat? Ja. Oj, hej. Tjena hörni. Det är massa god mat om man är ute. Hej. Ni är fina. Bip, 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 bip. Och ni har mat hörni här borta ju. Ni har ju mat här. Egentligen ska ha, man får en färg, du får röd, du får sända sen.
Hej hörni. Idag är det måndag. Jag... Oj. Jag och Kalle satt och tittade på spökjakt. Senaste avsnittet igår. Först så gick jag ner efter jag hade sövt Mila. Eller sövt Viggo. Och så tänkte jag att gud, jag måste ta tag i hemmet. Så jag började... Vi hade liksom inte hunnit städa någonting typ under dagen. Så jag började plocka ordning här inne. Och sen när jag hade bara plockat typ i 2 minuter så började Viggo skrika där uppe. Då hade han vaknat igen och blivit jätteledsen för att jag inte låg där. Så var det bara gå upp igen. Och sen tog det rätt lång tid för han att somna om. Och så skulle jag och Kalle titta på senaste avsnittet av Spökjakt. Jag tror att vi hann typ en tredjedel utav avsnittet när Viggo vaknade en andra gång. Fick springa upp igen. Men då hade klockan ändå blivit 10 liksom, så då kände vi att ja, men strunt samma, för att han var rätt ledsen, så jag visste ju liksom att det kommer ta jättelång tid för mig om jag inte går och lägger mig. Så vi gick och la oss istället. Men alltså, ni kommer ju typ tro att jag skämtar. Jag tror själv typ att jag skämtar. Men Mila fick feber från ingenstans igår. Alltså, ja. Alltså vi hade... Jag var ju och handlade igår. Jag vet inte om jag pratade så mycket mer efter det. När Kalle kom in så åkte jag och handlade. Och sen när jag kom tillbaka... För Mila är ju mycket mer typ... bekväm med sin pappa. Och hon har väldigt lätt liksom att typ somna och sådär i hans famn om hon är trött, vilket hon aldrig gör hos mig. Så när jag kom hem typ vid... Alltså var klockan 3:30 någonting, så var hon jätteledsen. Och Kalle typ sa att hon hade råkat somna typ en liten sväng typ vid 3-tiden. Och jag tänkte typ att ja, men okej, men för om de somnar så sent, eller om hon somnar så sent innan, så brukar hon bli oftast lite grinig liksom, för att hon typ kanske tror att hon kan få sova över natten då. Så jag tänkte typ att ja, men det är säkert bara att hon tar lite tid på sig att vakna till typ. Men så sa jag, gå och ta febern bara ifall. Men jag hade ju inte en tanke på att det skulle vara någonting. Då hade hon 38 typ exakt. Och jag kände bara att nej. Alltså jag vet inte vad det är som händer. Jag fattar ingenting. Jag blir så uppgiven liksom, för vi får aldrig någon chans till att ställa om till det normala. Vi får aldrig liksom en chans till att vardagen ska flyta på igen. Så nu har de varit friska. Ja, men Mila har ju, jag berättade ju det för dig typ i förra vloggen, att Mila har varit lite, alltså att det märks typ att hon inte riktigt har fått tillbaka typ energin och så efter förra gången hon var sjuk. Men de har ändå varit liksom friska en hel vecka. Och sen igår från ingenstans. Och hon är liksom inte snorig, inte hostig eller någonting. Hon har bara feber. Och Viggo är helt frisk, så han är på förskolan idag. Men jag fattar inte. Alltså jag förstår inte vad det är som händer. Och jag tycker så synd om barnen. Jag tycker så synd om Mila att hon ska behöva må dåligt och bli sjuk igen. Och det är så mycket liksom som jag inte har hunnit med. Och liksom som jag har skjutit på jättelänge nu, eftersom att vi har varit sjuka så jävla länge. Alltså det här är vecka nummer 8 med sjukdomar. 8 veckor med sjukdomar, varav 2 då som vi har varit friska. Det här är 8:e veckan. Hur sjukt är inte det? Alltså jag vet inte. Jag vet inte när vi ska ta oss ur det här sjukdomsträsket. Och som sagt så tycker jag så himla synd om Mila. Alltså att hon ska behöva bli sjuk igen. Så hon ligger och sover nu. Och jag tror att hon hade fått lite högre feber när jag sövde henne. För nu, speciellt när hon har feber liksom, så är det ju ganska viktigt att hon får sova så mycket hon vill eller så. Så hon vill lägga sig i vagnen och sova en stund. Men jag känner på mig att hon kommer vara jätteledsen när hon vaknar. Det känns som att hon kommer ha högre feber än vad hon hade innan. Och jag orkar inte. Det är bara så mycket liksom som jag känner, alltså att jag har bara skjutit på nu i nästan 2 månader, för att vi får aldrig en chans att ta oss tillbaka till vardagen. Och jag är så trött. Men det är vad det är. Alltså jag får ju bara hoppas på att det bara liksom är någonting
tillfälligt liksom, att det är bara typ en febertopp som kommer försvinna. Jag vet inte, vi får se hur det blir. Jag hoppas att hon inte blir liksom ännu mer sjuk utan att det bara är feber. Men jag hade tänkt avsluta den här vloggen här nu då. Så hoppas vi att vi är friska nästa gång vi ses. Men ja, tack så jättemycket för att ni har tittat. Och tack så mycket för alla fina kommentarer jag har fått på soffan från min senaste vlogg. Jätteroligt att ni tyckte om det, för jag älskar soffan. Så roligt att ni också tyckte att det passade så fint här inne. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi syns i nästa vlogg. Ha det så himla bra. Glöm inte att jättegärna ge en tumme upp, kommentera något eller prenumerera. Så syns vi i nästa video. Puss och kram. Hejdå!